Har jag två eller tre förresten? Vad sa du nu? Det var, jag var räknad. Jag var tre. Ja, då var jag två, bra. Du ska ha två, fan, ja. Ja. Jag har en kärntag saker till det på räknad. Alltså, detta här kan sluta rätt roligt också med att du hoppar först. Alltså, jag är ju typ... jag är ju det här som faktiskt inte hoppade ut flygplan på förra... på Polar Glory. Alltså, det är bara kanske med mig att fallera. Det är första uppdraget. Yes. Alltså det är enkelt, tryck ett jäkt, ställ ut fallskärm i tid, så jag kan få någon i minuter som att det är vacker liksom. Klart. Ja, i minuter har vi 1 kilometer kvar. 1 kilometer. Okej, rött ljus då eller? Nej, vi lyssnar in här nu. Är vi alla? Nej. Nej. Nej, inte bra. På någon sina grejer nu. Det var lite små intressant. Nej, okej. Okay. Vi kör om. Oh, ja, ja, tack för bra op. Jag hade kul. Vi hörs i morgon. Palle Kandus ihop då. Sann arma andra som händer ju helt andra saker med en full server. Alltså lite feedback här nu. Alexander, förstår du nu varför vi behövde en KSP? Alltså? Det håller ju inte då. Det blev fel i planen. Jag tycker alltså att vi gjorde nu relativt bra ifrån oss. Vi höll ihop.